Jag ska sätta ut den faktor som saknas och här räcker det egentligen med att titta på en av de här termerna för att det ska ju vara samma faktor som jag bryter ut ur var och en av de här. Och Om vi tittar på den första här, så kan jag använda en av de andra som kontroll. Jag har 28 här och 4 och 28 det är ju 4 gånger 7. Så det är en faktor 7 som jag har lyft ut där i alla fall. Sen har jag x upphöjt till 2. Och här har jag bara ett x så att jag har plockat ut ett x också. Och y upphöjt till 2. Här har jag bara y så att jag har plockat ut ett y också. Och då ser vi, kan det här stämma för nästa? Så 35, det är ju 5 gånger 7. X upphöjt till 2, Vi har ett X där och ett X där. Och Yet, det har försvunnit och hamnat dit. Så ja, det verkar stämma det där. Så svar här, den här faktorn är då 7X gånger Y.